Hjärtligt välkomna till en viktig timme om en sjukdom som drabbar ungefär 300 000 personer i Sverige. Och i Europa så är det så pass många som faktiskt skulle kunna vara hela Danmark och Sveriges befolkning tillsammans. Ganska mycket folk helt enkelt som faktiskt kanske inte heller är diagnostiserade med hjärtsvikt, och om detta ska vi få höra mera idag av våra två experter. Vi är jätteglada från Fokuspatients sida att ha med Peter Vasko och Maria Liljeros, och i sluttampen här på den här timmen så ska vi också få lite information och kunskap om vårt samarbete med Heart Failure Policy Network med Joe Farrington Douglas som är med och ska berätta lite om det. Och vi ska se här vem som ska börja nu då att presentera, och jag vill också passa på att säga att har ni frågor, ni som är med här idag, så ställ dem i chatten så ska jag försöka lyfta det till de som medverkar. Så, är det Maria eller Peter som vill börja? Peter börjar. Varsågod Peter, du får göra en presentation av dig. Varsågod. Du får sätta på ljudet, Peter. Nu har jag ljudet på, ursäkta så mycket. Jag brukar prata om hjärtsvikt. Det är inte så svårt som många tror. Men idag har Pernilla bett mig att prata om fler hjärtsviktspatienter kan upptäckas och vårdas på ett mer ändamålsenligt sätt. Och att man kan använda kvalitetsregister och metoder. Och jag är då hjärtläkare från Linköping. Och mitt snabba korta budskap idag är ju att hjärtsvikt är vanligt, allvarligt och behandlingsbart. Men också till er, ni som lyssnar just nu, det är förebyggbart till stor del. Så att jag kommer säga det flera gånger, kontrollera ert blodtryck ikväll. Och har ni ingen blodtrycksmätare så gå och köp den innan ikväll. Jag arbetar mycket med att mäta och registrera och försöka implementera vetenskap, och är ordförande i Swedeheart. Och ordförande i Riksvikt. Och Riksvikt, som på engelska kallas för SwedeHF, är ett nästan världsberömt register för hjärtsvikt. Och det kommer på slutet med direkt reklam och säga att bara man är med i hjärtsviktsregistret Riksvikt så får man bättre prognos och utfall. Men jag ska börja med viktiga saker. Ukraina har stora problem. Slava Ukraina i 2017 så var det Eurovision Song Contest i Ukraina, och en man ifrån Portugal var med, och han sjöng fantastiskt, och sen blev det som så att denne mannen blev då transplanterad i december. Jag tycker dels att det är så fantastisk berättelse att denna mannen, så svårt sjuk, får en sån mycket speciell apparat som att inte bara att han överlever och klarar sig, men han sköter ett jobb och vinner Eurovision Song Contest. Och till råga på allt så klagar han efter sin transplantation att hans röst inte bär honom lika mycket bra, att han inte har samma bukstöd längre. Att han nästan saknade sin vätska i buken som han hade på grund av sin hjärtsvikt. Som gav honom ett sånt fint bukstöd. Jag vill bara ha detta som inledningen till att prata om hjärtsvikt. För att det är ju så att säga den mest glamorösa patienten som man kan säga som vi har. Som har varit svårt hjärtsjuk i en hjärtsvikt av okänd orsak. Och som blir på en hjärtpump. Och som blir transplanterad. Och de andra vanligaste patienterna är ju inte på detta viset. Det vill säga, de vinner inte Eurovision Song Contest.
Hjärtsvikt är vanligt allvarligt behandlingsbart, men också till stor del förebyggbart. Och det är väldigt vanlig orsak till sjukhusvård. Vi kan göra någonting åt det i de allra flesta fall om man kan få ett bättre och längre liv. Och det är till och med förebyggbart. Minskar man risken för hjärtinfarkt. Jag blir mutad på något sätt. Jag förstår inte varför. Men det... Så. Men det finns väldigt goda nyheter. Om vi hittar patienten så kan patienten få bättre livskvalitet. Man kan hamna mindre på sjukhus. Man kan få mindre sjuklighet. Man kan minska den förtida döden. Om vi ställer rätt diagnos, om vi ger en fyrklöverbehandling och eventuellt en hjärtsviktsbehandling, om vi har en strukturerad uppföljning på en hjärtsviktsmottagning, om vi samarbetar mellan primärvård och slutenvård och om vi registrerar i kvalitetsregister riksvikt, om vi hittar patienterna och återkommer till det. Vi vill hjälpa människor med hjärtsvikt, vi vill hjälpa människor att leva med sin hjärtsvikt och vi vill faktiskt också hjälpa människor att dö med sin hjärtsvikt när den dagen kommer. Och ibland så tycker jag att vi är för lite ödmjuka, men vi har patienter som är så svårt sjuka och som kommer att dö och ska dö, och det vill vi att man ska göra på ett sånt bra och värdigt sätt som möjligt. Man brukar säga att hjärtats pumpförmåga kan vara nedsatt på två olika sätt. Antingen har man problem att pumpa ut blodet, så kallad systolisk hjärtsvikt, eller problem att ta emot blodet, så kallad diastolisk hjärtsvikt. Och det här är då uttryckt på ett patientsätt, men vi uttrycker det på lite konstiga sätt och vi har konstiga förkortningar. Jag kallar det för HEF-PEF och HEF-REF och så, men det är kanske mest för oss. Men det är viktigt för oss att känna till att det finns minst två olika sorters hjärtsvikt. Så att säga, ett vanligt hjärta, det drar ihop sig bra och det liksom studsar lite upp och ner av glädje. Det rockar fett kan man säga. Det är ett pikt och glatt hjärta som drar ihop sig. Ett hjärta som har det här försvagade, förstorade och inte drar ihop sig, är utvidgat och rör sig inte alls lika bra. Och så att säga, rör sig lite stillsammare och hoppar inte upp och ner av glädje. Och så finns det hjärtat som är alldeles för tjockat, oftast på grund av högt blodtryck eller andra orsaker, och som det pumpar bra, men det slappnar inte av och kan inte ta emot blodet tillräckligt bra. Det är det vi kallar för den här diastoliska hjärtsvikten. Man kan göra magnetröntgen. Ja. Kan du prova att röra på mikrofonen? Det stör så mycket. Okej. Okay. Det är som att det tar emot, eller? Jag tror att det skrapar lite mot mig sånt. Okej. Okay. Magnetröntgen hjärta kan man också göra och det blir fantastiska bilder och används mer och mer. Jag vill bara påminna om att det finns 5 hjärtsviktsorsaker som kan bli helt återställda. Och det vanligaste är ju alkoholen, att man har druckit för mycket alkohol i förhållande till sitt hjärta. Man kan ha haft en myokardit, hjärtmuskelinflammation. Man kan ha haft ett superstressat hjärta som kan hämta sig. Man kan ha förlöst ett barn och fått någon slags hormonell chock som gjort att hjärtat är dåligt. Och man kan ha haft ett hjärta som har gått alldeles för fort i flera veckor och därför inte må bra. Alla de här är superviktiga att förstå sig på och fatta för att de kan bli helt återställda. Och det vanligaste och det konstigaste kan ni tycka det är: åh vad bra att du har supit så jäkla mycket, för om vi slutar så är det möjligt att hjärtat kan återhämta sig inom 3 månader. Man brukar säga att det är svårt med hjärtsvikt. Jag tycker inte det alls är svårt med hjärtsvikt, säger jag då som är expert och proffs, men jag vill förmedla budskapet att det är lätt. För att det är egentligen man ska göra det, att man ska ta ett blodprov som vi kallar för hjärtats tårar, NT-prov-BNP. För det avslöjar om man har hjärtsvikt eller utesluter att man har hjärtsvikt. Så det är ett superbra prov som man kan ta överallt i svensk sjukvård. Hjärtats tårar, NT-prov-BNP. Glöm inte att det finns. Och man ska inte bara ta det när man misstänker hjärtsvikt, utan även på den som så att säga skulle kunna ha hjärtsvikt, precis som vi letar efter blodbrist eller sköldkörtelproblem
letar efter cancer, så kan vi fånga patienter som har hjärtsvikt, som är i riskgrupper, som har haft diabetes länge, som har haft högt blodtryck länge, eller som har haft genomgång hjärtinfarkt. Ta hjärtats tårarprovet, NT-proben på dem. Och Riksförbundet Hjärt-Lung hade ett stort projekt för flera år sedan som handlade om att hitta de dolda folksjukdomarna, kronisk obstruktiv och lungsjukdom, förmaksflimmer och hjärtsvikt. Vidga tratten och ljuset på. Vi riktar oss idag till en bred grupp av människor som lyssnar, och då ska vi givetvis ställa oss frågan, hur mår patienten? Och då har vi ett sätt att värdera patienten med det som kallas för nya klass, som jag bara ska berätta alldeles strax, eller patientens egen bedömning, så kallat EQ5D och trötthet och andfåddhet. Vår gradering av patientens funktionsförmåga är ju nya klass, och den gör ju vi beroende på vad patienten berättar. Men patienten själv kan gradera hur han eller hon mår i våra formulär som vi använder då när vi registrerar i Riksvikt. Och man får även sätta en termometer. Man får ange en siffra mellan 0 och 100 hur man mår just den dagen. 100 är bästa tänkbara hälsotillstånd och 0 är sämsta tänkbara hälsotillstånd. Om man är med i Riksvikt och registreras i Riksvikt, och den som registrerar Riksvikt gör detta tillsammans med patienten, vilket är vad vi tycker man ska göra, så får patienten utskrivet koll på med hjärtsvikt som sammanfattar mycket av den vården som vi har gett till patienterna. Och patienterna tycker om det, vi tycker om det, vi har liksom fått ihop en strukturerad beskrivning som automatgenereras då ifrån ett register. Idag pratar vi om fyrklöverbehandling. Att man ger 4 stycken läkemedel, ett ormgift från Brasilien som vi kallar för rasblockad, ett dopingmedel vid skytte som vi kallar för betablockerare, kaliumsparande vätskedrivande och det nya superläkemedlet SGLT2-hämmare som skapades för att behandla diabetes men som nu används vid hjärt- och kärlsjukdom, vid njursjukdom och vid hjärtsvikt. Och vi är så glada att vi har den här fantastiska fyrklöverbehandlingen, och det sägs att vi bara behöver behandla 4 patienter för att en av dem ska få så att säga vetenskapligt säker effekt. Om man bara jättekort berättar om dem, så är det den rasblockaden, betablockaden som skyddar mot stresshormoner. Det är den här MRA som ett kaliumsparande vätskedrivande som finns 2 sorter av, och sen den här nya då som kallas för SGLT2-hämmare som är milt vätske- och sockerdrivande. Sen ska vi inte glömma det som Maria ska prata om alldeles strax, att det finns ett helt team för att hjälpa patienter med hjärtsvikt, och där hjärtsviktssjuksköterskan står i centrum och tillsammans då med en hjärtsviktsdoktor, med en fysioterapeut och ibland även arbetsterapeut och dietist och kanske även en kurator. Och sen ska man ge då det svarta rakt in i blodet. Om patienten har järnbrist, som är vanligt, hälften av patienterna med hjärtsvikt har också järnbrist, då kan man ge järn rakt in i blodet, och då mår patienterna bättre och hamnar mindre på sjukhus. I sådana här sammanhang ska man alltid lyfta upp egenvården. Våra problem med patienter är inte att de är pålästa och kunniga på nätet, utan om något så är våra problem patienterna som inte bryr sig, eller som inte förstår, eller som inte kan prata svenska, eller som inte vill. Vill man så har vi jättemycket att erbjuda, och vill man som patient så kan man göra massor själv. Man kan göra jättemycket för att hjärtsviktsbehandlingen ska bli framgångsrik. Förut sa de att när man hade hjärtsjukdom eller hjärtinfarkter och hjärtsvikt inte skulle röra på sig, och det säger vi verkligen inte idag, utan vi vill att man ska röra på sig därför att man mår så mycket bättre, och man slipper en del av sin sjuklighet också. Inte bara vad gäller hjärtsvikten, utan man får även mindre blodproppar och man sover bättre. Och man kanske till och med blir lite lyckligare.
Så fysisk träning, det är någonting man ska göra, och man ska göra det varje dag. Är man frisk ska man röra sig minst 30 minuter. Vill man verkligen ändra sin kropp så ska man röra sig ännu mer. Så man kanske ska röra sig 1 till 2 timmar ibland om man verkligen vill använda fysisk träning som instrument för att må bättre. Det finns något som kallas CTLICD som är svårt knepiga förkortningar men som egentligen kan sammanfattas med hjärtsviktspacemaker. Och då ska vi titta på EKG ifall man har en elektrisk krånglig överledning, att det tar längre tid för elektriska impulsen att gå genom hjärtat. Så kanske hjärtat arbetar lite mot sig själv, att högersidan och vänstersidan inte arbetar i takt. Och då kan man så att säga få hjärtat att arbeta i takt med en hjärtsviktspacemaker, som vi kallar för CRT. Och då får man lägga in den så kallade tredje sladden. En vanlig pacemaker har ju en sladd till övervåningen och en sladd till undervåningen. Men man kan lägga in en tredje sladd på utsidan av hjärtat. Det är ganska krångligt att hitta ut, men många patienter kan uppleva en dramatisk förbättring av sin livskvalitet. Och man dör också mindre. Faktiskt. Lite små beskäftiga råd. Det är ok att dricka vatten när man har hjärtsvikt. Annars är det många som säger att man inte ska, att man ska låta bli. Men det är felaktigt. Blodtryck pratar man ibland om. Oj vad blodtrycket är lågt. Det var 105. Det är bullshit. Det är perfekt blodtryck. Man får även ha blodtryck på 90. Så sluta säga att man har lågt blodtryck när man har 95 i systoliskt. Svullna ben är oftast inte hjärtsvikt. Det är ett supermissförstånd. Utan det är nog det vanligare att man har perifer med klaffsjukdom som jag till exempel har, som gör att man får svullna ben. Så det är inte hjärtsvikt automatiskt på något sätt. Har ni svullna ben så lägg dem högt. Lägg dem ovanför hjärtat och skaffa kompressionsstrumpor eller löpningsstrumpor. Jag vill betona njurarnas betydelse för hjärtat, att vi samarbetar hjärtat och njurarna för att kroppens cirkulation ska fungera så bra som möjligt. Och även prognosen, dödligheten, sitter i njurarna. Och njurarna mår bra av att arbeta, precis som hjärtat mår bra att arbeta. Så drick ordentligt så njurarna inte går på tomme. För att vi får problem med patienter där njurarna inte fungerar. Vi har svårt att genomföra undersökningar. Vi har svårt att ge dem läkemedel som man behöver. Så ta hand om era njurar. Och det gör man genom att dricka ordentligt och undvika skadliga läkemedel. Att förebygga hjärtsvikt är möjligt eftersom man kan behandla högt blodtryck. Och ni vet ju hur man behandlar eller hur man förebygger hjärtinfarkt. Så rådet till er allihopa. Ni som inte gör det, alla personer över 18 år ska mäta sitt blodtryck en gång per år, föreslår vi från så att säga storebror. Jag mäter mitt blodtryck, detta är mitt eget blodtryck som jag mäter själv. Jag har till och med gått med nu i blodtrycksdoktorn och jag strävar efter att ha ett så bra blodtryck som möjligt. För att jag vill varken ha hjärtsvikt, förmaksflimmer och framförallt vill jag inte ha stroke därför att jag är så förtjust i att hjärnan fungerar. Jag vill även för min partners skull att hjärnan ska fungera och även att snoppen ska fungera. Därför, och det gör den mycket, mycket bättre om jag ser till att jag har ett bra blodtryck. Det är inte bara jag som säger att man ska mäta blodtrycket hemma utan det är även den stora, jättestora boren SBU. Om man har ett högt blodtryck så förtjockas hjärtats muskel och när hjärtats muskel förtjockas för mycket så kan det inte slappna av. Då kan inte man ta emot blodet i vänsterkammaren. Och då blir det att blodet stockas i hjärtat och då vidgas förmaken. Och när förmaken vidgas så fungerar hjärtat sämre och man kan få förmakslimmer. Och får man förmakslimmer så man oftare stroke. Så återigen, se till att ni har ett jättebra blodtryck som minskar risken för stroke, hjärtsvikt och förmakslimmer. Och en vanlig orsak till högt blodtryck och förmaksflimmer är att man dricker för mycket. Och då tänker jag inte på alkisar, jag tänker på sådana som mig som möjligtvis dricker för mycket. Och även ni som lyssnar, en del av er dricker för mycket. Så drick mindre alkohol. Hjärtsvikt ska följas och är man sjuk och sjukare
och mår dåligt ska man följas ofta. Och vi vill ju ha haft en lång trend i Sverige att nej, vi ska inte träffa patienter, vi klarar det ändå. De ska inte ligga på sjukhus, de ska hem så fort som möjligt. Nu försöker vi själva förlänga vårdtider, träffa patienterna oftare, prioritera de som verkligen behöver vård på sjukhus och oftare besök. Och det är verkligen hjärtsvikspatienterna som vinner racet av mest nytta av åtgärder. Nu blir det reklam. Vi följer patienterna med hjärtsvikt både när de ligger inne på sjukhus och på mottagningar. Vi träffar dem en gång och sen mäter vi vad som hänt efter 3 månader. Och tävlar med varandra om vem som gör bäst för patienterna. Sen följer vi patienten också årligen. Men det viktigaste är första besöket och det återbesöket efter uppföljningsbesöket efter 3 månader. Och vi har bevisat att vi hjälper patienter om de är med i riksvikt. Det är till och med som så att de lever längre om de registreras i riksvikt. Och effekten kommer av att vi som bryr oss mest om patienterna och är kanske duktigast och vi som registrerar i registret ger patienterna bättre vård så det syns i överlevnad och livskvalitet. Så lev längre med riksvikt, ett världsberömt unikt hjärtsviktsregister. Och det som sakerna säger egentligen nu, huvudmän som sköter sitt arbete och ser till att patienterna verkligen blir registrerade i riksvikt. För det är som så, jag sa precis nyss då, att är man med i riksvikt så får man ett bättre liv med sin hjärtsvikt. Jag har pratat jättemycket om att man ska registrera, att det är bra. Kan inte låta bli att citera min mamma när hon dog. Detta sa hon innan hon dog då. Att hennes sista dagar så struntade hon i läkare och sjuksköterskor. Utan brydde sig bara om undersköterskor, att de hade snälla händer. När hon skulle vändas och grejas med att tvättas och så. Och det är svårmättbart. Så att när vi pratar om det här med läkemedel och mediciner och sjuksköterskor så ska vi inte glömma att det finns människor i vården som gör underverk och som när man verkligen illa däran så är det snälla händer som är det viktigaste man bryr sig om. Så tänk på döden, men tänk också på att allting går inte att stoppa så att säga. Att ibland så dör man fast man får en fantastisk hjärtsviktsbehandling eller man se till att man har ett bra blodtryck hela livet, utan det kan ju hända andra saker. Så att lite ödmjukhet från en kaxig hjärtdoktor. Och ja, hjärtsvikt är en så sort som många tror och det finns möjligheter att hjälpa människorna. Måste vi fatta att man har hjärtsvikt, då tar vi en till prob-BNP, så kallas vi hjärtats tårar. Och sen ger vi en fyrklöverbehandling och vi har gått på en hjärtsviktsmottagning. Och vi ger ibland kanske en hjärtsviktspacemaker. Ni kan förändra verkligheten för hjärtsviktspatienterna. Tack så mycket. Stort tack Peter för den här genomgången. Och jag känner själv som har lyssnat på dig tidigare också att det är alltid lika givande och kunskapshöjande. Och det blir, tror jag, en bra övergång här också till Maria Liljeros som ska få fortsätta att berätta lite grann om just det här med möjligheten till uppföljning också med hjärtsviktssjuksköterskor och annat. Och ställ som sagt era frågor i chatten så tar vi upp dem efter Marias föredrag. Stort tack och stort tack för inbjudan. Jag heter som sagt Maria Liljeros, jag är sjuksköterska och jag arbetar på medicinkliniken på Mälarsjukhuset i Eskilstuna. Där jag i många år har jobbat på en hjärtsviktsmottagning. Och jag har även en anknytning till Linköpings universitet där jag är med i diverse forskningsprojekt. Som många handlar om hjärtsvikt då förstås. Och jag ska idag prata om teamet runt hjärtsviktspatienten och då uppföljning på en hjärtsviktsmottagning. Och det har i många år varit känt och rekommenderat både i nationella och internationella riktlinjer
att det här är någonting vi ska prioritera. Det har en väldigt hög prioriteringsgrad. Man vet att man gör mycket nytta genom de här hjärtsviktsmottagningarna. För något år sedan, kanske 1,5 år, så kom det ett nytt personcentrerat sammanhållet vårdförlopp för patienter med nydebuterad hjärtsvikt. Och det, någonstans så fanns det ju i bakgrunden att vi vet att vi inte riktigt gör lika och vi gör inte vårt allra bästa i hela Sverige. Så det här var ju ett sätt att förbättra vården för patienter med hjärtsvikt. Och målet med vårdförloppet är att fler upptäcks tidigt i sin sjukdom och man tidigt får behandling. Att man ska få tillgång till en hjärtsviktsmottagning. Man ska, det Peter pratade om, få snabbt en individuellt upptrappad medicinsk behandling. Och man ska också få tillgång till fysisk träning. Det är de stora tyngdpunkterna som vårdförloppet beskriver. Och målet för en hjärtsviktsmottagning, den är multidisciplinär. Och det är kanske sjuksköterskan som jobbar som spindeln i nätet, kan man säga. Men det är väldigt viktigt att man har ett gott samarbete med läkare och fysioterapeuter. De tre professionerna är väl de som kanske är kärnan i själva teamet. Men precis som Peter redan nämnt, så andra paramedicinare kopplas in baserat på patientens behov. Och när man då har kommit till sin hjärtsviktsmottagning så är det viktigt att man ser att man har en verifierad diagnos hjärtsvikt och att man tittar på varför. Och kan man utreda och behandla bakomliggande orsaker så kan mycket vara vunnet. Men också det här att man har möjlighet till täta besök till sjuksköterskan för att få så snabbt som möjligt få de piller som Peter visade i fyrklövern och att man kommer upp i dos med de här tabletterna. Individuellt upptrappade doser då, så att säga. Men vi jobbar ju också jättemycket med att informera och utbilda patienter och anhöriga om hjärtsvikt. Och framförallt med fokus på vad kan man göra själv, vad är varningssignaler och så vidare. Så att man har möjlighet, precis som en person som har diabetes, så bedriva egen vård för att må så bra som möjligt. Men det är också en allvarlig diagnos och det här med hjärta är ju starkt förknippat med liv och hälsa. Så ibland så kan man ju också möta personer som faktiskt mår mentalt ganska dåligt. Så att vi försöker ju både vara de som ger stöd men också remittera vidare till en kurator, en psykolog vid behov. Och för mig så tycker jag att det är självklart att vi registrerar patienterna i Riksviktregistret. Man har tittat på det här, vad är vinsterna med hjärtsviktsmottagningar? Det har man gjort i flera studier. Det här är en ganska stor studie från 2019 och då har man sett att patienter som följs på en hjärtsviktsmottagning, en sköterskebaserad hjärtsviktsmottagning, överlever bättre. Men man såg inte samma vinster vad det gäller återinläggningen på sjukhus. Men däremot så ser man att patienter många gånger skattar en högre livskvalitet. Vilket är en väldigt viktig parameter. För det är otroligt hög risk att bli återinlagd på sjukhus. Ni ser här att den här sköra perioden, 30 dagar efter ett vårdtillfälle, så är det så många som över 30% som redan har hunnit med att bli återinlagda. Och jag brukar säga att det är ju vården då som vi har inte förberett den här utskrivningen på ett bra sätt. Utan det här är en bakläxa till oss. Men som sagt, det är många patienter som blir återinlagda konstant hela tiden. Och det är viktigt med en kontinuerlig uppföljning. Det här är en studie som jag själv var med och gjorde analyser av. Och det är ett stort holländskt material. Och där är vården ungefär motsvarande med uppföljning på hjärtsviktsmottagningar. Precis som vi har i Sverige. Och alla patienter här följdes av en hjärtsviktssköterska.
och man tittade på deras egenvårdskunskaper. Och det man såg var att det fanns, trots att man precis har genomgått en utbildning och fått information, och så fanns det personer då som hade svårt direkt efter utbildningen att hantera egenvården. När man sen följde de här personerna under ett helt år, så såg man att vissa, så mycket som 20% då, inte utvecklade de här kunskaperna som man försökte då att implementera strategier för att bedriva egenvård. Och att det var ungefär dryga 40% då som hade en konstant god egenvård. Och de här personerna som har lite tufft och så, det finns många bra förklaringar till det. Och många gånger så handlar det om att man är kanske äldre och multisjuk. Det är många diagnoser att hålla reda på. Det är inte bara en väg framåt, utan man måste hålla koll på kanske både en diabetes, sin hjärtsvikt, KOL och så vidare. Och ibland så är det ju symptom som går hand i hand. Det är svårt för patienterna att hålla koll på vilken diagnos är det som orsakar mina besvär idag. Det finns en bra sida som jag jättegärna vill slå ett slag för idag, som heter heartfailuremathers.org. Den sidan finns översatt på 10 språk och däribland svenska. Och här finns det också en speciell sida för anhöriga som ju också i allra högsta grad brukar bli inblandad i vården. Det finns också små animerade filmer, det finns patienter och anhörigberättelser om olika saker som man kan uppleva när man lever med hjärtsvikt. En annan bra information är Riksvikts patientbroschyr som finns att tillgå via Riksvikts hemsida. Den delar vi ut till våra hjärtsviktspatienter på den mottagning där jag jobbar. Och där finns det mycket bra information att läsa. I det här vårdförloppet så säger man också att patienter, man ska skriva ett kontrakt med patienterna. Jag tycker att kontraktet har lite hård och negativ klang, utan jag tänker mer att det är en överenskommelse, en vårdöverenskommelse mellan patient och behandlare, så att säga. En egenvårdsplan där man tillsammans kommer fram till vilka åtgärder som är viktiga och vad man ska göra. Och det som Peter visade koll på min hjärtsvikt, det kan vara en väldigt bra inledning till en sån egenvårdsplan om man fyller i registret tillsammans med patienten under besöket. Och när man tittar på hur de här hjärtsviktsmottagningarna är organiserade, så vet vi att det är stora skillnader i Sverige hur man har arrangerat vården för patienter med hjärtsvikt. Och det här kan bara bero både på resurstillgång men också på geografi. I vissa regioner så skickar primärvården remiss till specialistanknutna hjärtsviktsmottagningar på sjukhusen för utredning och start av behandling, och sen remitteras patienterna tillbaka till primärvården för långtidsuppföljning. Och det här sker ofta, kan man säga, i storstadsregioner. I andra regioner så sköts större delar av vården av primärvården. Och när man har kommit så långt, så vård i livets slutskede kan ske inom avancerad hemsjukvård eller genom kommunal omsorg. I Sörmland där jag jobbar, där har vi valt en lite annan väg. Vi har inrättat hjärtsviktsmottagningar på vårdcentralerna. Så idag så har 27 av 30 vårdcentraler en hjärtsviktssköterska som har gått en högskoleutbildning motsvarande den som många sköterskor på sjukhusen har gjort. Och vi har en standard vårdplan som säger vem som vårdas var, och att vi vårdar lika. Det spelar ingen roll om jag vårdas på sjukhusets mottagning eller i primärvården. Men vi har ett gränssnitt som tydliggör vilka patienter som passar var.
Och det här har vi följt i 10 års tid och sett att det har fått både vårdtillfällen och vårddagar att minska. Och vi försöker också få till att fysioterapeuterna arbetar nära i primärvården och gärna träffar patienten under sköterskebesöket. För det man ser, dels så är det stora bristande resurser vad det gäller fysioterapi generellt i Sverige idag. Men det är också så att vi som sköterskor ibland har svårt att sälja in att patienterna ska komma till fysisk träning. Och där är fysioterapeuterna bäst på att sälja in sitt koncept. Och att vi har lyckats få till det här i Sörmland så att fler patienter har tillgång till en hjärtsviktsmottagning, det är ju att man från hälso- och sjukvårdsledningen har stött det här. Och att det finns en processledare som har jobbat i 10 års tid med att få till det här arbetet. Och sen 2019 så har vi också 3 hjärtsviktsamordnare, en i varje länsdel, som mera hands-on kan åka ut och hjälpa mottagningen, både på sjukhus men också i primärvården. Och som både Peter och jag har sagt, det här med fysisk träning är väldigt, väldigt viktigt. Det har så många positiva egenskaper. Det ökar livskvalitet, minskar risken för sjukhusinläggningar och det till en väldigt låg kostnad per vunnet kvalitetsjusterat levnadsår, jämfört med om man då inte får tillgång till det här. Och det är precis som med hjärtsviktsmottagningar så finns det väldigt stark bevisning, evidens för att det här faktiskt gör nytta. Och det man har studerat och sett, det är att de här träningsprogrammen ska vara individuellt anpassade. Och det ska vara fysioterapeutledd fysisk träning. Och att man ska alltid börja med att göra en förtest, så att säga, screeningtest, för att se hur mycket personen i fråga klarar av. Så det är utifrån där man designar träningsprogrammet. Så sammanfattningsvis så är det viktigt med en tidig uppföljning för att personer ska veta vart man vänder sig, för att det här är en skör tid. Och det har man möjlighet att göra på en hjärtsviktsmottagning. Och vi ska ha individuellt anpassade träningsprogram och en kontinuerlig kontakt med hjärtsviktssköterskan. Och det är väldigt, huvudsaken är att man har kontakt med en bra hjärtsviktsmottagning. Men sen kan vården arrangeras och organiseras på olika sätt beroende på vad som passar regionen bäst, så att säga. Om i det här vårdförloppet som jag nämnde inledningsvis så finns det ett appendix och där finns det lite olika exempel på hur man kan arrangera hjärtsviktsvården med som inspiration. Där om man inte har kommit så långt i sin region så kan man där titta och se vad skulle kunna funka bäst hos oss. Tack. Stort tack, Maria. Det här känns ju som en viktig kunskap för oss alla, skulle jag säga. För att det här är ju någonting som man känner att det borde väl alla vårdcentraler ha, naturligtvis en hjärtsviktssköterska, eller hur? Ja, om man tycker att det är ett bra sätt att jobba, så att säga. Det är klart att om man tänker i storstadsregion, jag vet inte, Stockholmsområdet, de kanske har 300-400 olika vårdgivare i primärvård, både regionbaserade och privata. Och det är klart att det är svårt att få till en sån slimmad organisation då. För det är ju viktigt också att de som jobbar på de här mottagningarna är utbildade, så att det blir en bra och evidensbaserad vård. Men för många så tror jag att det skulle passa. Jag tänker så här, att om det visar sig, både som Peter visade med det här med att man blir registrerad i Riksvikt,
Och också när man har haft en hjärtsvikt för första gången, att man får en uppföljning inom 30 dagar som du visade, Maria, så känns det ju båda de här åtgärderna egentligen ganska hanterbara. Men det görs inte alltid. För om man tittar på registreringsgraden i riksvikt så är den ju fortfarande ganska låg. Och då, Johan har ställt en fråga i chatten här nu om han borde registreras. För vad jag förstår så borde man ju veta då också som patient att man är registrerad, eller? Det ska man veta, men jag tänker jag släpper Peter här på den frågan. Ja, den här politiska frågan så, varför det registreras så lite. Vi är nöjda med vårt register, utan det är de svenska huvudmännen som bedriver sjukvården som inte gör detta. Mm. Och de använder inte en resurs, ett register som gör att folk dör mindre bara om man registrerar dem. Så att jag tycker man ska vända sig till SKR, läsa till de 21 huvudmännen som gör detta. Vi är beredda på detta, vi hjälper människor, men de som inte gör det är huvudmännen. Mm. Jag lägger all så att säga skuld på dem. Ja, för när man ser att det är en så viktig sak så är det klart att så, då borde ju alla vi kan alla vara patienter i det här fallet, faktiskt ställa krav. Jag önskar Pernilla så som du liksom, att mera, liksom, precis som vi bilägare och vi föräldrar och sådär, vi patienter, liksom att ja, på de ställena registrerar man inte riksvikt, det är ju sämre. Att man gör så, och Riksförbundet Hjärt-Lung har ju jobbat jättemycket med hjärtinfarktvården och använt registrets resultat och sen åkt runt och pratat med huvudmän och så. Vår sjukdom är inte lika hög status som cancer eller hjärtinfarkt eller så, men jag skulle säga att det är våran tid nu, för att vi har störst förbättringspotential faktiskt. Så. Mer resurser till oss. Ja, det tror jag är viktigt överallt här nu. Och då tycker jag att vi som är med här och lyssnar nu får faktiskt ställa lite krav då, lokalt inte minst så att säga, och regionalt. Det fanns en annan fråga här i chatten, och nu ska vi se så att jag kommer in där rätt och kan titta på den. Ska vi se. Hur ska man tolka PRO-BNP hos äldre patienter? Är det samma referensvärden som hos äldre? Det var en specifik fråga. Det stiger med att man blir äldre, och ibland kan man undra om det stiger med att man är äldre för att hjärtat blir stelare eller så. Och det varierar på regionerna hur man tycker, hur man ska formulera sig i sina referensområden. Så att i den här, jag jobbar i Region Östergötland, där har man i labb olika referensområden, så det lyser inte rött lika lätt när man är äldre som när man är yngre. Så att NT-proBNP stiger när man är äldre, ja. Kanske skulle ha förklarat också vad det innebär då, för de som inte är insatta i precis detta. Det stiger därför att hjärtats kamrar tänds ut då när hjärtat inte orkar pumpa riktigt, och då samlas ju blodet i hjärtat och då tänds hjärtat ut och då frisätts detta ämnet. Tack för det. Vi har en fråga här också som är, vad är ett brustet hjärta? Det har man ju hört talas om mycket. Vi börjar ju med Eurovision här nu, och det är mycket sånt, hjärta och smärta i de här dagarna nu när Eurovision drar igång igen också. Men vad, finns det ett sånt uttryck medicinskt, tänker jag? Det heter ju säkert något annat alltså, men finns det något sånt? Jag skulle säga att det finns i allra högsta grad, så att säga. Jag menar, begreppet är ju egentligen ett poetiskt uttryck för när man så att blir sviken i kärlek, såklart. Så jag tycker fortfarande att det är det viktigaste begreppet, för kärlek är ju viktigare än det vad vi pratar om idag egentligen. Men man har överfört den här viktiga känslan till det fysiska då, och är man djupt olycklig, förtvivlad, frustrerad, stressad, så frisätts sådana hormoner som får hjärtat att må dåligt. Och det finns till och med extremfall där man
man kan ha liksom i kroppen på binjurarna kan man ha tumörer som producerar stresshormoner. Och jag har själv varit med om när kirurger ska operera en prostataman så råkar de knuffa till och skaka till den där tumören så det frisattes jättemycket stresshormoner så att patienten i princip dog på operationsbordet. Nu gjorde han inte det men liksom blodtrycket försvann och kom tillbaka och hjärtat stannade och rusade iväg. Och hjärtat blev jättedåligt. Men bara man lät honom vara i fred så lugnade hjärtat av sig, lugnade ner sig och återhämtade sig på 2 dygn. Och det är då ett extremfall, men hjärtat som är jättestressat mår dåligt och ibland kallar vi det för takotsubo när man kommer in på sjukhuset och har ett vidgat hjärta som återhämtar sig. Sen är det ju så liksom att ett stressat hjärta eller ett kärlsystem, man kan säga ett högt blodtryck, är ju också en reaktion på en stressad människa så att säga. Så att det psykosociala är i allra högsta grad relevant för de flesta sjukdomar skulle jag säga. Så brustna hjärtan finns, ja. Mm. Tack för det. Vi ska, innan vi tar några avslutande, någon som finns, har några frågor ska jag säga ytterligare i chatten, så ska vi släppa in Joe Farrington Douglas från Heart Failure Policy Network. Hello, Joe. Hi. From London. I can hear my name. Yes, nice to see you, Pernilla, and to join you remotely from our headquarters in London. We could just say from the beginning, Joe, that I've been a part of the Heart Failure Policy Network for some years. I think it's 7 years now, something like that. And it has really been an inspiring journey, and I look forward to your short presentation here. Thank you. What kind of materials and documents we can really download from your webpage, not the least. Thank you, Pernilla, and yeah, for inviting me to join your discussion and introduce our work and introduce you to the Heart Failure Policy Network, if you're not familiar. And to celebrate the important Heart Failure Awareness Day with you. You know, if there's one thing that HFPN is there to do is to raise awareness, particularly with our audience of policymakers and decision makers, but working with healthcare professionals and patient advocates like Pernilla, it's been part of our work from the very beginning. I'll just give a brief introduction to the Heart Failure Policy Network. So we're a platform that hosts content and brings people together from across the advocacy community to raise awareness and to raise heart failure up the agenda in international and national policy circles. And as you say, Pernilla's kind of been part of our steering group and a regular member of our project advisory groups and sharing her experiences. We take a pan-European focus. There are more than 15 million people across Europe with the condition. And in some, according to the OECD, amongst non-communicable diseases, heart failure is, if not the biggest preventable cause of hospital admission. So we think it should be a much bigger focus for policymakers than it is. And that's our aim of our group to raise that and bring people together to make that case. So for instance, over the last 7 years, we've been producing these outputs, bringing people together, international experts, advocates, innovators, decision makers, driving that discussion and identifying consensus. Most recently in November, we brought together more than 400 people who registered for our policy summit. And we produce these outputs, reports and policy proposals and making the case for change that then you as national advocates can use to support making the case to policymakers. And for instance, we just recently produced a consultation response to the European Commission that Focus Patient has submitted along with Global Heart Hub and many other organisations across Europe to make that voice heard.
I just want to give a brief overview of some of our outputs that you can see on our website. We published, if you can count, you see it's 6 spotlight reports as of last week. We published our 6th spotlight report that identifies key opportunities for improving outcomes. The title of this webinar was on quality of life, and I think these reports all focus on different aspects that impact on quality of life and care, and that can give you materials to raise awareness and to channel advocacy and service improvements. Our most recent report was on worsening heart failure, which is responsible for 70% of admissions for heart failure and affects more than 1 in 6 people who are diagnosed with heart failure within their first 18 months of their diagnosis. They're likely to experience this worsening heart failure. And when we started this report, I think Vanilla and others pointed out, it seemed like the most depressing topic you could think of. If failure wasn't bad enough, then to add worsening on top of that, to take away any hope from anybody. But actually, what we do say in this report, that actually it's an opportunity in the stage of the condition to actually intervene early and prevent those symptoms from worsening and prevent people from those repeated trips into hospital. So our advocates told us and our experts told us that this should be seen, and we should be calling for worsening heart failure as being a window of opportunity for early intervention to take that message to policy makers. Worsening heart failure has a big burden on the quality of life for patients, as summarized in this quote from our patient advocate based in France. And the repeated episodes of worsening heart failure can really become a dominating feature of people's lives. But we have an optimistic view that there is a best practice that across Europe that we can draw on to improve and to break that cycle of repeated admissions. And Vanilla gave us her own experience of using telemonitoring tools that can anticipate and can detect and even anticipate when those episodes are coming, and to enable the care team to intervene early and prevent that deterioration into hospital admission. And our report includes some peer-reviewed journals that have the evidence that can show that these changes can really make a difference. Also looking at hospital discharge and the importance of follow-up in primary care. We don't just describe the solutions, but in these spotlights, we like to show where it's actually happening already. And I know earlier in this webinar, there was mention of the Heart Failure Matters platform. This is being used in the Netherlands as a platform for monitoring and intervening early. So sending alerts to the heart failure nurse when a patient's self-monitoring triggers a certain threshold. And in England, there's another case study of a care team in the community doing home visits to monitor signs and symptoms of worsening heart failure. So we make recommendations at the end of all our papers. So I would recommend you looking at those 6 spotlight reports on those key topics. We also host a Trailblazers Hub, which is really providing a learning hub where the heart failure community can share both experiences of effective care case studies and effective advocacy trailblazers. So these are places that have implemented and been able to demonstrate leading changes and innovations in both care and then in advocating and making contact and achieving change with policymakers. So keep an eye on our website. Do sign up to our newsletter to keep in touch. We have a webinar coming up next month, which will be focusing on the opportunities in the 2021 guidelines to really achieve additional improvements in heart failure care across Europe. We've got a focus on innovation in diagnosis that we're working on at the moment. And we hope to come together later in 2022 for another version of our Heart Failure Policy Summit. So thank you, that's the team here. And we look forward to seeing you soon. Thank you, Joe. And I just want to mention that
We do have a Swedish version of one of the reports. We have produced it together with B4 Pharma, and you can receive it by just sending us an email, and you will have a link and you can download it yourself. Vi har alltså gjort en svensk version av en av de här spotlight-rapporterna som Joe berättade om, som just handlar om det här med hjärtsvikt och hjärnbrist. Så den går att ladda ner från vår hemsida fokuspatient.se, och eller också sänder ni oss bara ett mejl så kan vi skicka en länk till det. Vi har en sista fråga också från en av våra lyssnare här, och det är till Peter och Maria. Om ni upplever att det finns en ökande medvetenhet hos beslutsfattare och andra kring det här med vikten av fysisk aktivitet och fysioterapeuternas roll i det arbetet. Ja, fast jag håller ju med om att det här är ju någon slags nästan maktstrukturer. Sådana som jag har mer makt än fysioterapeuter, och sjuksköterskor har mer makt än fysioterapeuter har. Så att mer makt i fysioterapeuterna att ta mera plats och visa att ni behövs så, för att jag håller helt hållet med, men allt formellt och allt logistiskt och all vetenskap finns på plats, men det som saknas är makten att förändra. Vad säger du, Maria? Ja, jag håller med Peter, men det som också saknas, det är fysioterapeuter. Det är svårt att rekrytera, de är för få. Det är ju ett annat problem att brottas med. Vi slåss alla om dem, så att säga, för att få in dem i våra team. Men jag hör det från många regioner i Sverige att det är ett stort problem. Joe, the question was the importance of physical activity for heart failure patients and the lack of physiotherapists I think Sweden and many countries. So maybe it's something for the next report from Heart Failure Policy Network. Yeah, certainly that. I mean, we've said a lot about heart failure nurses as being one of the key elements of the international guidelines that are not being unfortunately implemented in many countries, and they're not accredited and not funded across many countries in Europe. So the importance of the workforce and ensuring that the whole workforce is available, trained, accredited and resourced is very important. Okay, time is up, and 1 hour goes fast when you are thinking it's interesting. And thank you, Joe, joining us from London. Peter och Maria som har gett oss mycket bra kunskap, tycker jag, under den här timmen. Och det här seminariet kommer att finnas upplagt på vår hemsida också, så man kan titta på det igen om man vill se bilderna som har lagts upp till exempel och få kunskap därifrån ytterligare. Och än en gång, stort tack, och som en sista påminnelse bara, skriv in 4 oktober i almanackan, därför att då kommer det vara ett inte bara ett stort seminarium utan en hel dag faktiskt kring det här med hjärtsvikt bland annat. Så skriv in 4 oktober, Stockholm, Norra Latin, så återkommer vi med mer information om det. Och stort tack också till V4 Pharma för att ni har hjälpt oss med det här seminariet. Stort tack Peter, Joe och Maria och alla ni som har varit med idag. Hej då från Fokus Patient!